Hej och välkommen till en ny blogg. Det är fredag idag, fredag förmiddag. Jag, Andreas och Lovis håller på och packar. Andreas håller på att tvätta. För vi ska åka till Falun i helgen. Dels så fyller min mamma år, så vi ska fira henne. Vi ska stoppa ljus i kväll, jag och mamma och moster. Och imorgon ska vi på Halloweenfest, alltså jag och Andreas. Så att det är liksom, det är lite saker vi ska göra där borta. Så att jag tänker att ni får hänga med. Nu på morgonen har jag bara packat ihop det som ska packas. Jag har hunnit in till stan en sväng och varit på Buttericks. Jag gillar ju inte Halloween, eller jag, ja, det kan vara mysigt, men jag gillar inte konceptet att klä ut mig. Jag tycker det är jättesvårt och jag tycker det är svårt att så här, veta vad jag ska vara. Jag tycker det är svårt. Nu har jag i alla fall någonting. Jag har köpt lite grejer, lite accessoarer. Jag tycker också att det känns dumt att lägga pengar på saker man använder en gång. Men med det sagt, jag är mycket positivare nu än vad jag var tidigare i morse när jag hade panik. Men accessoarerna är inköpta, jag kommer ha min gamla studentklänning. Men så, nu har pratat om det. Nu ska vi bara packa upp det sista, packa in Lovis buren och så åker vi mot Falun. Nu är vi på Max i Uppsala. Vi ska äta en sötpotatis och en av mina favoriter. Kommer du ihåg vad den heter? Buffa då. Massa saltgurka, extra saltgurka och i sallad. Men ja. Nu är vi på ljusstöperiet och man vill skriva på klockan, så jag kan inte filma så mycket. Men direkt hit i Falun. Och nu på ljusstad bil. Och stoppa ljus. Tack så mycket. Så ja, får se hur det här blir då. Ja, det är ju snabba puckar här. Vi kom till Falun typ 16:30 och vid 17 skulle jag vara här och stoppa ljus. Jag är här med mamma och hennes typ gamla kollegor och min moster. Så vi stoppar lite ljus, det är jättemysigt och sen ska jag, tror jag, möta upp Andreas. Han är ju så en kompis här såklart i Falun. Han kommer från Stockholm men hittar ändå vänner här borta liksom. Så att jag kanske möter upp honom och hans vän, vi får se lite hur det blir. Så ja, nu är det bara att stoppa ljus. God morgon. Vi hade en jättemysig gårdag idag, även om det gick väldigt fort. Vi bara kom till Stockholm. Stoppade ljus och sen åkte jag ner och mötte upp Andreas och hans vän på en öl på stan bara. Men jag var nykter, jag drack alkoholfritt så jag kunde köra hem, det var jätteskönt. Nu idag ska vi åka till Dollar Store för jag behöver massa så här tvättmedel, sköljmedel, jag vet sånt. Och det är väldigt enkelt nu när vi har en bil här i Falun, så jag passar på att göra det här. Och sen ska vi åka iväg till Skäve och gå på kulinariet heter det. Så att ni får hänga med på det också. Men först så åker ju vi, jag, mamma och moster som också är här, till Dollar Store. Ah, älskar skiten. Så let's go. Jag gillar den här och den här. Nu har vi liksom små fönster hemma igen så att det blir lite svårt när man flyttar. Mm. Ja, det finns en där klassisk. Här var jag hittat hittills. Bara sånt bra hemma. Lite ansiktsmask och en sån där donut. 3 för 20 på present julpapper. Det är nice. 20 kronor för en sån här stor också.
Och så det är lika bra att köpa som man har gjort. Men vilken färg. Vilka söta små glassar. Ja, nu. Vi har ju för första gången typ plats i vår lägenhet för en julgran. Så att jag är typ lite taggad. De här kulorna var fina. Jag tror det är okej också med min katt. För att hon var inte på mammas julgran förra året. Så kanske ska få en gran. Gud vad mysigt. Och gud vad mysigt. Jag dör. Alltså de har verkligen fått in julgrejer. Här är de ju fina såna här. Jag brukar alltid ha såna här så att man vet liksom vem paketet tillhör så att säga. De här var ju ganska fina. 20 kronor så jag tror vi slår till. Åh, kolla massa så julstämplar. Gud vad mysigt. Alltså jag börjar blivit en juldyrkare. Oj. Cute. Ja, de där var jättefina. Ja, fina Malin. Mm. Gud vad fina de var. Lite såhär polkagrisaktigt. Ja. 90 kronor för nötknäppare. Gulligt. Och bocken där. Och så massa tomtar. De här hade min katt älskat. Oh my god. Okej, jag måste typ ha den här. 40 kronor. Jag har ju ett litet hus som jag köpte på loppis och värde vit. Jag måste ha den här. Oh my god. Prispåse behöver vi. Jag tror typ att jag vill ha en matta till köket, ni vet, längs skåperna. Den var ju typ fin. Nu är vi i Skäve och har alltid på kulinariet. Nu strålar vi bara runt här i butiken. Deras mat var så, så god. Alltså verkligen rekommenderar er om ni typ i Dalarna. Verkligen stanna här att köpa saker här. Alltså, verkligen jättemysigt i Tomsk också. Och det var kul för att de hade lite så här special vegetariskt. Alltså vegetarisk råbiff med bakad någonting. Ja, den var i alla fall jättegod. Så det var kul och gott. Verkligen bra råvaror också. Så nu ska vi bara strosa runt här lite. Alltså det här är ju perfekt butik för typ julklappar och sånt också. Det är jättemysigt, jättetrevligt. Jag gillar verkligen det här stället. Så nu ska vi bara kika runt. Kanske bara se. Nu har vi varit här och spanat in. Det spöregnar ute, klockan är 12:15 och vi ska röra oss hemåt igen. Jag, mamma och moster köpte en varsin flaska med mjölk. Det är så här ganska fet mjölk som man häller upp själv. Väldigt mysigt. Kan man tydligen baka på. Kan man göra. Jag har massa saffran hemma också så det blir perfekt. Så, nu bär det hemåt igen. Så blir det ju lite Halloween-grejer ikväll då. Det är kul. Okej, jag har gjort mig i ordning inför Halloweenfest. Och this is my look. Ja. Fokus kom att mig. Kan ni se vem jag ska föreställa? Jag har då bara min... Alltså jag har verkligen klämt i med min studentklänning. Den här hade jag på studenten 2014. Och så har jag köpt ett par hörlurar för 130 spänn och krona och handskar från Buttericks och så hade jag bara solbrillor hemma liksom. Så är jag prinsessans dagbok.
Det är synd att man har liksom lagt tid på minken när man inte ser mitt ansikte. Men sen ser jag ut och så är jag bara en stor bulle bak i håret. Alltså jag är bara i badrummet hos mina föräldrar för det är bara här det finns typ bra ljus. Men ja, för att vara en person som inte gillar att klä ut sig så är ju det här ett helt okej alternativ. Att man inte har klätt upp sig för mycket liksom. Inte för uppstyrt så. Utan man kommer undan med det ganska lätt. Så, nu gäller det bara att inte spilla på den här. Men kul att man fick lite användning för sin studentklänning. Studentklänning igen. Så, nu ska jag åka till kyrkan. Och tända ljus för farmor, farfar, morfar, mormor. Typ alla. Sen blir det fest. Det känns lite konstigt att det är Halloweenfest. När man ska så sörja sina nära. Men ja. Man måste kunna ha två tankar i huvudet samtidigt. Okej, vi har varit på kyrkan. Och ja, det var väldigt fint. Men i alla fall. Nu har jag fixat klart mig. Andreas håller på att fixa klart sig. Han kommer vara olika. Och jag precis en dagbok. Ett omatchat par. Det är som där. Jag tänker som så att jag tar inte med mig kameran på den här festen. Utan det får filmas med mobil om det filmas någonting där borta. Vi kommer åka till Borlänge och vara i Jönes hus. Och festa där. Så att det blir nog bra. Det tror jag också. Men gud, är det typ två personer i mitt huvud eller? Nej, just det, jag skulle säga det här, att vi har klippt ett litet hål för, ja, jag kan hålla på med min iPhone, för att det går inte med handskarna på. Det är väldigt svårt att få de här, det här headsetet och kronprinsessgrejen och en boll på huvudet samtidigt. Kronprinsessan, jag menar tiaran här. Det var lite svårt att få till, men det går nog bra ändå. Ja, just det, jag bara glömmer att säga saker. Det skulle jag också säga att min moster klippte mig. Hon klippte mina toppar. Så det känns skönt. Nu är jag liksom helt nya fräscha toppar också. Så blir det bra. Med mammas jättedåliga kökssax. Men jag är inte den som är den. Bara få lite fräsch topp. Så är jag nöjd. Så att det har vi gjort. Vi har färgat våra bryn också. Jag har haft lite så spa. Jag har badat också. Jag undrar mig mycket. Men mamma hade bara en svart ögonfärg. Inte ögonfärg utan fransfärg. Nej, vad heter det? Brynfärg. Så att jag fick panik och sköljde bort efter typ 15 sekunder. För jag vill inte ha svarta bryn. Fransarna fixade jag också. Men jag har ju uppenbart typ svarta fransar. För det var ingen skillnad. Men ja, nog pratat. Sitter här i mitt barnomsrum. Ja, skitsamma. Nu drar vi på festen. Och så hörs vi när vi hörs. Puss. Det är måndag idag och jag har precis fått hem den här lådan vid min dörr. Det här är ett betalt samarbete med HelloFresh. Och jag tänker, vad är inte bättre än att påbörja veckan med fräsch hemlagad mat. Jag har också en rabattkod till er. Jag kommer skriva den klart och tydligt så att ni enkelt hittar. Men den är Malin989. Då får ni 30% rabatt på de två första boxarna. Och på box 3 och 4 får ni 20% rabatt. Du sparar alltså upp till 989 kronor på de första boxarna. Vilket är helt otroligt. Så vi öppnar och kikar vad det är här i. Här har jag fyra olika rätter att välja mellan. Och vi har ju valt vegetariskt i och med att vi äter vegetariskt. Men det finns ju liksom för familjer, lättlagat och så vidare. Fundera på den här vietnamesisk veggofärs bowl. Det här är lite annorlunda och lite roligt än vad vi brukar kunna hitta på hemma liksom. För mig så är HelloFresh verkligen inspirerande. Bland annat deras vitlöksris som jag lagar här har vi gjort massa gånger hemma. Då det är så himla gott. Det är också roligt att de tänker utanför boxen och att maten är varierande. Trots att maten är lättlagad och det går fort att göra. Vilket är perfekt för mig som är en sambo som är riktigt bra på att laga mat. Så äntligen får jag briljera i köket. Att ha bra råvaror är väldigt viktigt för oss. Vilket är en av anledningarna till att jag tycker om HelloFresh så pass mycket som jag gör. Till och med den här mangon var så saftig och helt perfekt. Det var jättegott. Färsen var verkligen smak i den liksom. Wow.
Jag tänker att i och med att det blev lite hastigt och lustigt i lördag, så jag vill liksom inte lämna er där, så tänker jag att jag ska visa vad jag shoppade på Dollarstore. För det blev ju en del. Jag har liksom 3 kassar här nu. Så vi kör igång. Jag kommer bara random plocka upp saker från mina påsar. Det första är kattgräs, för att det är liksom snart vinter och min katt behöver nog lite gräs att käka. Köpte ett paket tuggummi. Jag älskar de allra starkaste extra som finns typ. Det ska liksom bränna i käften när man tuggar. Det är så nice. Alltså jag har ju verkligen sparat, men jag har inte handlat nytt här i Stockholm liksom. För går jag på ICA Baronen och handlar rengöring och tvättmedel, då kommer ju det kosta mig 5000 kronor liksom. Så att jag har liksom inte köpt nytt, jag har bara väntat på att vi ska åka till Dollar för att handla saker i dessa tider, va? Och därav har jag liksom köpt en hel drös med grejer. Men i alla fall, vi fortsätter. 3 stycken bomullsrondeller, jag har redan varit och plockat lite en av dem. Trubbla bara typ 3 för 20, det är ju så bra, så bra. Kaffefilter är faktiskt också ett tips på Dollarstore. Så här mycket för 10 spänn, jag brukar alltid handla ett paket när jag är där. Diskmaskinstabletter, för att förmodligen kommer jag få en diskmaskin, men vi vet inte när än. 2 fryspåsar som jag delar slut på för 10 spänn. 2 sådana här, 2 eller 3 någonstans. Waste bags, soppåsar, också billigt här. Om vi går in på lite jultema, så köpte jag de här, gud när de biter lite, men sådana här man skriver Merry Christmas på, som ni såg när jag var på Dollar. Eller ja, man skriver inte Merry Christmas, man skriver, det stod Merry Christmas där. Man skriver ju vem paketet är till. En stor rulle med presentsnöre i silver, 20 kronor. Och sen hade de ju ändå helt okej gulliga julpapper, jag tror det var 3 för 20. Ja, det var det. Så 2 stycken de här tycker jag var söta. Och sen, jag gillar ju att ge, ja, men lite roligare till barnen. Till Andreas systers barn, så att de får med lite katter och julgranar och presenter och sånt på. Så det var gulligt tycker jag. Tandkräm försöker jag också alltid köpa när jag är på såna här ställen. Så 2 såna. Ja, det var 2 såna här för något pris. Jag såg ju nu att vi hade ju en hel sån här hemma, men då har vi påfyllt. Sista ur den första påsen är Pink Stuff. Det här är window och glass cleaner. Jag brukar ju köra med rosévinäger. Okej, okay, spännande. Vegan också, det är nice. Jag brukar ju köra det på det här bordet och lite speglar och sånt här hemma. Så det är alltid bra att ha. Fortsätter på Pink Stuff området här. De hade 2 för 50 tror jag. Det här är deras vanliga, alltså all rengöring typ, tror jag. Alltså det är ju multi-purpose cleaner, så I guess att man kan ha det överallt. Till ytor och sånt, tänker jag. Jag har haft den förr och gillar den, så jag köpte den igen. Och sen så har vi faktiskt ingen sån här, det tog slut när vi flyttstädade. Så att en toilet cleaner som man rengör i toaletten med, också från Pink Stuff. Här hittar jag den sista från Pink Stuff också. Och då är det bathroom, alltså till badrummet, så man kan rengöra badrummet. Det är bra, aha. Jag köpte också värmeljus, jag har redan massa, men det är alltid bra att fylla på med värmeljus. Alltså det är så gött, jag älskar att ha sånt här bara påfyllt hemma, det är så nice. Och bara, oj nu tog den här slut, men det är ju lugnt, vi har en till. 2 Ajax i alla fall, skurmedel, helt slut här hemma också. Mediterranean. Doftade gott, eller helt okej, så att jag köpte 2 av dem. Här var jag på väg och glömde, jag hade betalat och gått ut till bilen, men sprang rakt in igen, för vi har också helt slut på tvättmedel. Så jag köpte 2 stycken. Grummen ska väl vara bra. De är miljömärkta och grejer, så att det är bra. Sen så köpte jag Family Fresh Spring Rain. De här är ju superbilliga där. Jag är inte jättefan av de här, men min sambo gillar dem, så att jag brukar fylla upp en brun fin flaska och ha i duschen, så att man slipper se den här Family Fresh. Men den är billig i alla fall. Det här är ju så mysigt. 10 spänn för en sån här sheet mask. Så jag köpte 4 stycken. I melon och i peach. De här köper jag alltid också när jag är på Dollar. Det är liksom billigt och bra. Slänga in i kylen och sen bara ta på morgonen eller så när man känner för det. Vårt diskmedel håller också på att ta slut där hemma, så att ett nytt sånt. Jag gillar den här doften med äpple. Mm. 3 tändare. Jag tror också det här var 3 för 20 eller någonting. Ja, 3 för 20 är 10 kronor styck. Så jag köpte 3 stycken.
alltid bra att ha hemma. Wipes har jag hemma också, men alltid bra att fylla på lagret. Det är bara bra när man ska tvätta, torka något snabbt. Gå alltid åt här hemma. Kaffe, inte köpt där, det fick jag av mamma. Får alltid, det är också så här konstigt. Jag får alltid ett paket kaffe av min mamma när jag är där. Eller när de kom hit, så har hon alltid kaffe med sig. Det är gulligt. Sen så köpte jag kattmat, passade på när jag var där. Jag vet inte om det var några kronor billigare. Två diskborstar behövs också alltid. Så köpte jag den här för att jag har haft en sån, men min mamma har hunnit ge bort den till någon. Eller slängt den eller något. Och jag bundade den till Halloween, så jag köpte en donut och hade den i helgen. Den här kunde inte jag motstå. Ett litet gulligt hus. Hur satt inte den som juldekoration, tänker jag. Jag trodde det var ett vanligt värmeljus, men det är med batterilampa. Vilket är bra, för att vi i vår hall så har vi inte kontaktuttag nära till hands. Så att jag kan inte ha några lampor med ström i, utan då måste jag köra på batteri eller på ljus. Så att den kommer ju vara perfekt där. Den lyser upp väldigt fint också. Det var det, och sen köpte jag ju den här mattan, men den är jag redan hunnit lagt ut, så vi går och kika på den. Här ska vi se, alltså jag vet inte, blev det här bra? Nu har jag dammsugit så att den ligger ju lite konstigt kanske. Men så här är den mattan i alla fall. Jag vet inte om den ska vara där, men antingen så lägger jag den i min walk-in closet eller i kontoret. Men alltså mattan är ju fin. För att jag vet inte om den passar in riktigt. Men det blir mycket mer ombonat med en matta. Så ja, det är alltid trevligt. Nu ska jag bara packa in det här där de sakerna ska vara, tänker jag. Och så ska jag kolla på Tjejerna avslöjar allt. För nu har jag sett Bachelor här precis. Och det var ju drama. Så att vi fortsätter med Tjejerna avslöjar allt. Också Robinson den här veckan. Det var sjukt. Twist and turns alltså. Besatt av de programmen. Jag har faktiskt börjat haft de här städgrejerna, lite så här köksgrejer och sånt här under där vi har sopor och det. Jag vet inte riktigt vad man annars ska ha för förvaring. Vi har ju ett städskåp, men allt får ju inte plats, så att det har faktiskt blivit bra att vi har den där. Okej, nu har jag lagt över allting som är i vår badrumshylla. Vi har ju överblivet, men saker vi inte använder, tandborsta, tandkräm och så vidare, har vi i den här lådan, så att jag har fyllt upp den igen med det vi köpte. Jag har också hällt över Forest, den här duschkrämen, i den här bruna flaskan. Jag är ju lite pedant att det ska se fint ut och så. Så att den har vi där, och sen så har ju vi de här två lådorna, byttorna till vår tvättmedel, för att vi har tvättstuga, då är det mycket enklare att ta med sig två sådana här än två stora packe med tvättmedel. Så att det känns skönt att det är påfyllt. Jag minns inte om jag har visat vår städskrubb. Vad intressant! Nej, men så här vart det nu i alla fall när jag hållit på. Det smartaste som jag har kommit på i det här livet är ju att sätta en hylla här uppe, så att vi kan ha vår sopsortering här nere. Så man bara drar fram glas och metall när man behöver slänga någonting. Och så har vi ju massa space ovanför. Det har jag bidragit med i den här lägenheten. Nej, men så har jag bara påfyllning av allt här. Dammsugare, presentpapperna la jag här bara. Skurhink, här har jag påfyllning av våtservetter. Här har vi varnish, för att jag spiller ju alltid, så att det är lika bra hemma. Tvättmedel, sköljmedel. Här har vi liksom big no-no. Men ibland, brun utan solfläckar, de är för jävliga och svårt att få bort ibland. Jag använder typ en gång, så don't come at me. Här uppe har vi badrumslåda, vi har apotekslåda. Så att det ser ändå helt okej. Och här i den här pälsen så ska det vara pant. Vi har ingen pant nu, så att ja, jag är ganska nöjd. Såna här skrubbar tenderar ju att vara ett kaos bara. Men vi går vidare till min lilla vick här då. Så här ser det ut här nu. Jag har precis dragit ut den här lådan.
För att jag håller på att göra kaos i vanlig ordning. Den här Alex Hutchen hämtade vi hos mamma och pappa i helgen. Den har ju stått i mitt flickrum. Den är väl inte jätteskärmig, men den sväljer bra med saker och den står ju ändå här inne. Så att jag tänker att jag ska fylla upp allt som jag liksom har i de här lådorna i den här. Ja. Jag har också hämtat hem massa akryllådor från när jag bodde hemma. Så att jag tänker att vi kan lägga i dem i Alex Hutchen också, så får jag massa plats för förvaring. Nu känner jag mig någorlunda klar här i walk-in closeten, så jag tänker bara visa upp hur resultatet blev. Det är ju lite svårt att filma här inne och göra time-lapse och sånt i och med att det är så pass litet. Men jag hoppas att ni har överseende för det, så visar vi lite resultat. Så här uppe har jag bara solbrillor. Jätteskönt att få undan dem där. Här vet jag inte riktigt vad jag ska ha. Har lite ögonskuggspaletter. Och sen ni vet, det är bara fullt med saker tänkte jag säga. Men det är absolut inte. Jag tycker ändå att jag har en ganska bra ordning på saker och ting nu i alla fall. Här i har jag alla mina hårsaker. Så det är skönt att ha dem samlade i en låda. Här har jag hårvård och lite sånt. Och här längst bak så har jag faktiskt bindor. De fick plats väldigt bra där. Här är lite mer hudvård. Där var det en sån också. Jaja. Och längst ner har jag den här grejen med lite smink och sånt. Som alltid är bra att ha. Och då är jag återigen typ tomt här. Jag vet inte riktigt vad jag ska av det här. Men det löser sig. Men jag känner att jag måste avsluta den här vloggen. För den håller på att bli på tok för lång. Men gillar ni vloggen, tryck jättegärna på tummen upp. Kommentera något. Så ses vi i nästa video. Och just det, glöm inte rabattkoden hos HelloFresh. Malin989. Puss och kram.